Vem har lämnat den här? Säkert Julian. Åh, plocka upp efter dig. Hej gumman, har du sett till Julian? Jag tror han är på sitt rum, mamma. Julian, var är du? Julian! Julian, lyssna på mig. Julian! Mamma, mamma, vad gör du här? Hjälp, gud vad du skrämde mig. Varför knackar du inte först? Du kan inte bara komma in här utan att knacka. Vad var det du ville? Ah, jag såg att du hade ätit glass där nere i köket, men du har inte plockat undan efter dig. Jag vill bara säga till dig att du måste faktiskt plocka undan efter dig här hemma. Ah, ja, okej, mamma. Jag håller på att städa mitt rum nu, men när jag är klar så kommer jag och plockar undan, okej? Okej. Men mamma, visst är det bra att jag städar mitt rum? Jo, visst, det är jättebra, men hur som helst, glöm inte att komma ner sen och plocka undan, okej? Ja, visst. Åh, puh, det var nära ögat. Tur att hon gick. Nu måste jag hitta den där som Mia gav mig. Det var ju världens häftigaste present. Var är den någonstans? Jag kan inte hitta den. Jag är säker på att jag la den här någonstans. Åh, där är den. En badbomb. Åh, jag kan knappt bärga mig tills jag får prova den. Det här kommer bli så himla häftigt. Men mamma kommer säkert bli arg. Hon får inte veta att jag ska testa den. Vad ska jag göra? Jag måste försöka smuggla in den i badrummet på något sätt så att han inte märker någonting. Men Mia sa att den är jättestor och att det behövs massor med vatten för att det ska bli häftigt. Jag sveper in den i den här handduken istället. Så ska vi se. Jag vet. Jag tar den till swimmingpoolen istället. Julian, vad är det där för någonting? Inget. Jag håller på att städa mitt rum bara. Vadå? Vill du hjälpa till eller? Nej, verkligen inte. Perfekt. Hahaha. Nu äntligen. Poolen blir perfekt. Här finns det massor med vatten. Julian, vad håller du på med? Vad gör du här ute? Jag trodde att du skulle städa ditt rum. Jo, jag håller på med det. Men jag blev så himla svettig och varm. Så jag kom hit ut för att jag tänkte ta ett dopp i poolen först. Men du har ju inte ens några badbyxor på dig. Ska du bada med kläderna på, eller? Men mamma, du vet ju att jag alltid har badbyxor på mig under kläderna. Jag kan byta om här och sen kan jag gå upp och fortsätta städa. Bra va? Perfekt, hon gick på det. Åh, det här ska bli så spännande. Jag vill se hur den här badbomben funkar. Mia säger att den är skithäftig. Jag kan knappt vänta. Okej, nu kastar jag i den. Den luktar banan också. Åh, det här kommer bli så häftigt. 1, 2, 3... Wow, kolla, gud vad häftigt. Vattnet blir helt gult och grönt. Gud vilken häftig. Wow. Ah, kolla, hela poolen är helt gul. Det här är hur häftigt som helst. Och det luktar banan. Woho, jippi. Världens bästa present, Mia. Toppen. Åh, Julian har fortfarande inte plockat bort efter sig i köket. Är han där ute i poolen fortfarande? Han hör mig inte. Jag får gå dit och säga till honom. Julian, men herregud! Vad är det som har hänt med poolen? Vad har du gjort? Har du kissat i vattnet eller? Det är ju helt gult! Lägg av, mamma. Det är klart att du inte har kissat i vattnet. Men vad är det som har hänt? Det är ju helt gult och grönt. Julian, det är bäst att du kommer upp därifrån. Det ser jätteäckligt ut. Åh, det låter som Julia får skäll. Det här måste jag höra. Mamma, det är ingen fara, jag lovar. Kolla, jag kan simma under vattnet också. Woho! Du behöver inte oroa dig, mamma, jag lovar. Allting är precis som det ska. Sluta skoja nu, Julian. Berätta vad som har hänt med vattnet. Vad är det som pågår? Varför är det helt gult? Vad håller du på med egentligen? Wow, har du kissat i poolen? Det är helt gult. Får jag också hoppa i och kissa i poolen, mamma? Nej, Emma, det får du absolut inte. Och Julian har inte alls kissat i poolen. Eller hur, Julian? Åh, nu får du faktiskt berätta som det är. Berätta genast. Mamma, oroa dig inte, okej? Okay? Det är en badbomb.
Det var Mia som gav den till mig i present. Men hon sa att det behövdes massor med vatten. Så var därför jag ville ha den i swimmingpoolen istället för i badkaret. Och vattnet är helt gult och allting luktar banan. Visst är det häftigt? Men Julian, badbomber är till för badkaret. Inte till för en swimmingpool. I badkaret så kan man ju tappa ut vattnet efteråt. Men hur ska vi få bort det här ur poolen nu? Oj, det tänkte inte jag på. Men, vadå? Men vi har grönt vatten i poolen nu och det luktar banan. Det gör väl ingenting? Åh nej, nu har jag förstört vår...